Wolf. Death trap. Helvete. Inte var den snabb eller? Nej. Du kommer fortare. Södigaste hela stationen. Sen. Gammal DEVE. Så du går tvärvända ner där? Ja. Så du har till lite snabbare ner så att du vill kunna vänta. Ja, vänta. Nu då. Nu. There's also another elevator nearby, just recently being modernized. It will be down tomorrow, so we'll check that out tomorrow. Hinner du? Hur var klockan? Ska vi gå 38? 33. Tror inte jag hinner. Men det gör väl. 33, det är 5 minuter kvar. Ja, i och för sig. Big damp. Klockan går upp. Nu ska jag sätta impact här. Jag gör inte det ens, det blir bara konstigt. Står någon i väskan?